Mayday, mayday. Estonia, what's going on? Can you reply? Todella paha, todella paha. Pahalta näyttää nyt tässä kyllä. Katastrofen är ett faktum och tillträdande statsminister Ingvar Carlsson är tydlig. Ja, jag anser att alla ansträngningar måste göras för att få upp fartyget. Men några månader senare är beskedet plötsligt ett helt annat. Den svenska regeringens beslut är att passagerarfärjan MS Estonia med de omkomna ska förbli i havet. Riskerna med en bärgning är för stora och det finns för många ömmande omständigheter med att ta upp kropparna, menar regeringen. Nu är det olagligt att dyka vid Estonias vrak, men regeringen vill gå längre än så för att förhindra gravplundring. Och därför så måste fartyget täckas över, förslutas och täckas över. Men förslaget att kapsla in Estonia med stenar och betong väcker starka reaktioner bland anhöriga till de omkomna. Och protesterna får gehör. Det är många anhöriga som har sagt att de tycker att det är viktigt att vänta till dess att haverikommissionen är klar. Och drygt 1,5 år senare är rapporten färdig. Kommissionen slår fast att bogvisiret slets av i den kraftiga sjögången, vilket orsakade förlisningen. Vi har kommit fram till en skrivning som alla tycker är korrekt. Men 23 år senare görs nya upptäckter kring Estonia. Ett dokumentärteam trotsar lagen om gravfrid och upptäcker att det finns tidigare oupptäckta hål i fartygets skrov. Oj, titta. Avslöjandet får stora konsekvenser. Nu meddelar haverikommissionerna i Sverige, Estland och Finland att man vill undersöka hålen i Estonia genom nya dykningar. Vi är ju också av åsikten att om man gör det så bör man ju också dokumentera hela skrovet under vattenlinjen så att säga, för att kunna bedöma även om det finns andra skador på skrovet. Ever since the Estonia disaster occurred on September 28, 1994, there have been rumors that the ferry was carrying military cargo on the night of the disaster. The accident commission dismissed the rumors as fantasies and deemed them unsubstantiated. The Estonia's car deck was never examined. But in 2004, SVT's Uppdrag Granskning revealed that on two occasions, 2 weeks and 1 week before the accident, cars loaded with military equipment arrived in Sweden aboard the Estonia. The Swedish armed forces organized the transports, probably in cooperation with one or more members of the Swedish Ericsson Group. Swedish customs had promised the armed forces that they would not check the cargo, and this was later confirmed by Swedish customs. 3 cars, marked with the Ericsson logo, are said to have missed the departure and had to be driven around, but some of them made it onto the ferry. According to several witnesses, as with previous transports, Swedish customs acted to ensure easier border crossings. The fact that the investigative directive to Mr. Hirschfeldt was to establish whether there were military transports of military equipment aboard the Estonia consequently left these cars outside the scope of the question. This meant that Hirschfeldt could answer no without actually lying. So, equipment was indeed smuggled during Estonia's last voyage, but not in military vehicles, but in Ericsson's trucks. The fact that the Swedish armed forces are only now confirming the information is due to the fact that the Swedish Accident Investigation Board has been reinvestigating the Estonia sinking for 2 years in the light of the documentary that revealed a new unknown hole in the ship's hull. As part of the investigation, the investigators have asked questions to the armed forces about the military transports. Large holes were found in the hull,
and the Accident Commission is desperately trying to shift the focus to the presence of bacteria in the holes. It is becoming increasingly clear that the extensive growth of bacteria is taking place, both in the case of the sinking of the Estonia, as well as within the Swedish legal system. So the cover-up is still going on almost 30 years later. One cannot help but wonder if in the end, an external party will be required to step in and shed light on what really happened. It is easy to imagine that the result of a real independent investigation would be neither in favor of the intelligence community, the Swedish government, nor Ericsson itself. The light from reality emerges from the holes in Estonia's hull, for there is nothing hidden that will not be disclosed, and nothing concealed that will not be known or brought out into the open. Ja, vi får väl se om det blir något bättre av det där. Mm. Det vet vi ju inte. Skulle inte den här funka nu? Alltså? Ja. Mm. Det är måndag. Jag vet inte var vi börjar, Conny. Nej. Det finns lite att välja på. Det är händelserikt i alla fall. Ja. Faktiskt. Mm. Det måste man säga. Magdalena kan vi prata om kanske så här lite inledningsvis. Du har lagt upp en bild med henne i fotbollströja. Jag kunde inte låta bli. Men den är en dag gammal, kom igår. Och där står hon med tummarna upp i en fotbollströja. Och skriver heja Sverige. Och jag vet ärligt, håller med tanke på det som, hur det ser ut här nu i världen. Och fokus som kommer på det här landet. Jag undrar hur nöjd hon är över att få stå där och smila och visa tummarna. Han har fan vad bra på det går nu. Ja. Självkritik alltså. Skulle man kunna säga om man är snäll. Det är lite speciellt det där med Sverige och självkritik. Har det alltid varit. Ingen paradgren för svenskarna. Ibland, det är gärna andras fel. Enligt någras förmenande så handlar det om det svenska rättssystemet. Och det kan man väl säga i den meningen att det faktiskt gör. I och med att det här med det dom avkunnat så att säga. När det gäller det svenska folket eller den svenska befolkningen. Och upptäckten av välståndets offrande på den falska solidaritetens altare kan man ju säga. Ja, jag vet inte. Det är mycket speciellt alltså. Mm. Faktiskt. Och det är ny vecka. Mm. Och det är måndagen den 24 juli 2023. Och då är det dags för ett litet måndagsmys. Mwah! Ja, men lite så va? Ja, då så. Då har vi kvicknat till. Då kvicknar vi till. Och vi börjar med att tacka för, som vanligt, kan vi, tycker jag. Absolut. Att ni är vad ni är och gör vad ni gör. Och det innebär att ni utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld. Och det börjar alla förstå nu. Och det här är rätt viktigt. Det här handlar om folkbildning alltså. Mm. Det handlar om optik. Det handlar om insikter hos människor. Det här handlar inte om att sätta dit människor
och bestraffa dem. Det är inte primärsyftet med den här verksamheten. För det... Nej, ska vi ha det som primärt mål så går det åt helvete. Det är inte svårt att räkna. Så är det. Och ja, vi ska ha... Ja, det är det med att ni ska ha ett stort tack allihop för det. För jag har faktiskt tillbringat lite tid här i helgen med att scrolla runt lite på Facebook. Man har ju tusentals vänner och ingen aning om vilka de är och kommer upp i flödet och de börjar ju dela saker. Och nu börjar det alltså skära så djupt hos många att nu börjar de här lite mer tröga, nu börjar de liksom kommentera i alla fall någonting. Ja, det gör de. Och det är gott att se liksom hur många av mina Facebook-vänner och sånt där, de står på sig nu liksom. Mm. Det, ja, men det har varit länge liksom, de har delat, folk har delat, inga reaktion, inte någonting. Nej, nu är det så jävla kokt, så nu börjar folk reagera. Mm. Nu gäller det att stå rak. Och det verkar folk kunna göra och sådär. Det är för jävla gött att se alltså. Mm, faktiskt. De står för det de står på. Precis, ja, ja. Stand your ground liksom. Ja. De står på fakta nu, de står på egen förståelse liksom. Det är så jävla gött att se. Mm. Och så kommer de här jävla vilseförda då och bara... Ja, det är synd. Men så. Mm. Och det största och tack för gåvor på Swish och Patreon. Och det här bygger ju på det till stora delar. Alltså det är avgörande också. Och tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och tack för att ni följer Telegramtjänsten. Och Madame Sommarhatt, hon blomstrar på va, eller? Det gör hon, det tycker jag. Jag hinner inte lyssna på allting vända och det gör jag inte. Men jag försöker lyssna lite då och då. Hon hade ett annan veckan där hon tog upp Tesla och grejer. Och de hanterade honom liksom helt enkelt. Ja. Finansieringen och så. Mm, mannen i den gula hatten och sådana grejer. Mycket förtjänstfullt. Mm. Ja, och Martin, han jagar på som... Det gör han. Ja, bland sälar och fåglar och allt vad det är alltså. Ja. Mm. Och sen såg jag när det var någon som har postat, det finns någonting på YouTube som heter Eldtalk, tror jag det heter. Ja, just det, det såg jag också. Mm. Ja, just det, de har gjort några avsnitt, så är det någon yngre förmåga som... Jättebra, så det, alltså det är väl ingenting där, och det är inte syftet heller att han ska förklara massa monetärmekaniker och sånt där. Mm. Det där är ju gjort för att leda vidare, väcka nyfikenhet hos folk. Och, och jag menar, försök stoppa det här upplysningsarbetet. Nej, men det går ju inte. Nej, det förstår ju alla. Alltså, så det är ju liksom inte mycket att be för egentligen inte. Nej. En annan konstig grej som jag noterade här nu, det var att det började flasha på inspelningsutrustningen här. Det var lite konstigt alltså. Okay, ja. Ja, det är väl sådana tider antar jag liksom. Det där. Så är det nog lite grann också, ja. Kan man nog tro. Det kan nog vara så. Det känns som att det har växlat ordentligt. Det gör det faktiskt. Mm. Och X22 höll ju upp där fredag, lördag, söndag. Det tyckte jag var lite latcho. Mm. Just nu, Anna. Just nu, ja. Mm. Kanske var meningen att folk skulle samla ihop sig på det vis eller på så vis. Ja. Det kan det vara, Sen körde de något live också tydligen, såg jag i flödet. Nej, det vet jag inte. Jag såg att det var någon som skrev att det var live, men jag vet inte. Nej, inte jag heller. Jag har inte lyssnat på det. Men i det stora hela då så det konvergerar mellan det vi har hållit på med och vad X22 numera håller på med. Och som sagt, vi kan inte köra, det blir för jävla dumt alltså. Helt enkelt, om man gör på det där sättet alltså. Det passar. Ja, svenskt är svenskt alltså, det är det på gott och ont va? Men när det gäller... Och det kan man ju säga, det gäller ju alla, men norskt är norskt och... Nej, det är svenskt, det är med. Men det är ju så, alla länder har ju sin, vad ska man säga, kognitiva formatering liksom. Ja.
de skiljer sig lite åt sådär i, ja, på ytan kan man väl säga. Ja, ja, faktiskt. Botten är ju samma hela tiden. Mm. Och igår såg jag att Jim Jordan var hos Maria Bartiromo där, och han vill inte ställa sig bakom någon eller förorda någon riksrätt mot underlivsporslinet, men jävla förrädare! Ja, ja, precis. Exakt. Mm. Det skulle ju faktiskt kunna vara så här att han tycker att det där är slöseri med tid och energi att göra det. Det är bättre att låta det gå till militärtribunalen. Ja, men det känns lite som att det är ändå någon form av förräderi där, va? Och ja. Ja, men kanske inte av Jordan så det där. Nej, inte han. Nej, direkt, nej. Så det är klart. Men Gateway Pundit nappar ju direkt naturligtvis. Så. Mm. Ja. Mm. Och då, ja, frågan är ju om de inte begriper bättre. Eller om, ja, man, men det gör de spelar ju. Ja, alltså, de samlar ju upp när de gör en sån grej. Mm. Alltså, de samlar upp. Ja, jävla svin skriker alla då i... Förrädare! Ja, precis. Alltså. Gitmo, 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 ja, liksom. Visst. Du där om! Ja, ja, det är lite så där ibland. Alltså. Det måste jag... Det är hyfsat så där. Ja, faktiskt. Och riksrätten skjuts lite på framtiden. Jag är inte så säker på att militärtribunaler och högförräderibrott behöver så mycket riksrätt. Nej. Nej, det är klart. Det går så att säga klart ändå. Va? Det går klart ändå, ja. Ja. De är spantade för att hantera det där. Ja. Mm. Så är det. Ja, det verkar lite svårt det där med att hålla liksom de juridiska rågångarna riktigt klara för många. Mm. Mm. Tågordningen liksom. Och det kan man förstå. Ja, men fan, inte ens advokater klarar ordet. Nej. Och den här schamanen, han har tagit bladet från munnen när det gäller Eriksson. Ja, verkligen gjort. Mm. Och även mycket annat. Och jag vet inte, just det här klippet har jag inte lyssnat på nu som är här på... Han pratade om Ericsson-reporten. Ja, gjorde han i förra klippet vi hade då. Då tog han ju upp Ericsson-report och allt det där. Men med det här child trafficking och... Ja, visst. Och den här intervjun är över 2 timmar lång. Så det här är nu... Så jag har inte lyssnat på det, men det var inte vad de pratade om på det här klippet de har tagit ut. Någon dag ska jag försöka ta med tiden och lyssna igenom den här intervjun. Den är ju jävligt lång. Alltså. Mm. Jag tror det finns mycket intressant där att lyssna på. Det tror jag. Ja, så är det ju. Jag är ju inte helt säker på att den där schamanen är så fristående från alltihop som man kan tro. Ja, jag är nästan helt säker på att han inte är särskilt fristående faktiskt. Så kan jag ju ursäkta mig. Alltså, men jag... Han kan ju vara en del av en större planering. Ja, men han skulle kunna vara det faktiskt. Han har ju fått rätt mycket medial täckning faktiskt. Det har han ju lätt att känna igen liksom. Och... Ja, mm. Som sagt, det är inte alltid så enkelt som... Människor tror allting. Inte men... jämt och hela tiden. Inte riktigt så rakt alltid. Nej. Och man har tagit sig ner till Estonia med hjälp av sjörobot nu då. Mm. Och börja undersöka saker. Och hitta massor med bakterier på fartygsskrovet. Det gjorde de. Ja. Ja. Sådana metallätande bakterier eller vad är det för? You never know. You never know before you know, you know. Verkar så är det ju. Verkar lite konstigt det där nästan. Mm. Mm. Märkligt och udda. Och... Man kan väl säga så här, finns det någonting med Estonia som inte är konstigt? Ja, jag vet inte. Ja. Det är inte så konstigt att folk dör om båtar sjunker. Det gillar det ändå inte konstigt. Ja. Det är i alla fall de här mörka fälten runt brottytor och sådär. Det är i alla fall inte inga typer av sprängmedel som... Nej, bakterier. Det är bakterier i alla fall. Ja. Och sprängmedelsbakterier finns det inga. Så det... Nej, det är så svårt. Så det är bakterier. Ja.
Jo, det ser du. Snabbt stigande bankvinster i inflations- och räntechockens spår har gett upphov till het debatt i veckan. Det är groteska vinster vi ser. Det är ett bevis för att branschen inte fungerar, säger den oberoende sparekonomen Claes Hemberg. Konkurrensen måste öka, tror Hemberg. Och så måste det bli enklare för ett hushåll att förstå hur räntesättningen går till. Inlåsningsmekanismen måste också bort så att det blir enklare att byta bank, tycker han. Ja, jag är inte så säker på att det här är liksom några sådana där jättebra. Alltså, de fyra storbankerna har sedan årtionden anpassat sig till varandra. De beter sig ungefär på samma sätt och det ändrar räntan upp och ner på samma sätt. Har samma svårbegripliga villkor och knepiga sätt att förhandla. De har samma metod. Det är en kultur som liknar en kartell, säger han. Ja, men det här måste ju vara alldeles nytt. Ja, det måste väl vara liksom. Så, med den här oberoende sparekonomen Claes Hemberg, han måste ju antingen vara ett geni eller totalt jävla blåst i fallet liksom. Det finns inga mellanlägen. Ja. Jag tror på geni alltså. Det är ju genialiskt att liksom titta på det här systemet och konstatera att fan, det är lika kartellbyggning. Ja. Det är bara genier som klarar av det. Ja, och svenskarna har skulder på över 100 miljarder. Ja, det är också... Omkring 400 000 människor har skulder på totalt 110 miljarder hos kronofogden. Ja. Och enligt myndighetens prognos kommer skuldberget fortsätta öka under nästa år. Ja, man kan säga att så länge det här systemet står upp så kommer det här att öka. Det kan nämligen inte minska. Det är ju så. Det finns ett inbyggt tillväxtkrav i det här. Men vi behöver inte bekymra oss faktiskt. För här får vi ett väldigt, väldigt gott råd ifrån Davor Vuleta som är analytiker på Kronofogden. Lyssna noga här nu, för det här är fan bra alltså, va? Men det är mycket bra råd. För att undvika skulder är det viktigt att inte handla för pengar du inte har eller inte kommer att ha när det är dags att betala. Vad finns det att tillägga? Ja, om pengar är skulder är jag inte riktigt säker på hur. Ja, du ska ju alltid krångla till det. Ja. Konstigt alltså. Ja. Mycket märkligt. Ja, man vet kanske inte att skulder från staten går så fort till kronofogden. Man tror att man ska få brev från inkasso, men så funkar inte statliga skulder. Går direkt till oss. Ja, man kan säga så här, statliga skulder skrivs alltid av efter 5 år. Men så fungerar det inte riktigt med skulder till banken. Jag gör det inte då. Nej. Nej. De har man för alltid. Jo, banken är hårdare än vad staten är. Och folk är rädda för staten. Ja, jag vet inte. I vissa fall är det okunskap som ligger bakom att man hamnar hos kronofogden. Ja, och om tillräckligt många hade förstått hur det här systemet fungerade rent mekaniskt så... Det hade inte funnits med kronofogden. Nej, det hade inte gjort det. Det hade inte funnits. Då hade det funnits gäldstugor istället. Ja, det är ju fantastiskt. Nej. Det här. Alltså. Ja, det är något så ända alltså, i helvete. Alltså jag fattar inte det är då med mina ögon. Vad gör de? Mina ögon rinner precis som det. Jag får göra som du, skaffa någon jävla handduk. Ja. Näsduk. Ja, de blir tårögd i de här tiderna. Det är det. Ja, men det är, jag undrar om det är det heller. Jag får vara glad för att inte ögonen blöder på henne. Ja, men kanske lite grann sådär alltså. Faktiskt. Ja. Det är ju väldigt speciellt. NATO skyddar knappast demokratin i alla lägen. Olle Svenning har skrivit här. Det får vi ha rätt i. Nej, det är nog sant. Alltså, det här med Dag Hammarskjöld och kolonialismen. Ja. Hur det här har sett ut genom eller över historien under förra århundradet. Och sådär, det måste närma sig det här. Ja, alltså, vi har ju varit inne på det här då med Kongo och allt. Ja, jättemycket. Ja, vi har ju varit och nosat någon gång, det har vi. Så. Ja, jag tror man kan skriva Hammarskjöld i en sökruta på någon blogg faktiskt. Det är det. Jag är rätt säker faktiskt.
Men hur som helst, den där artikeln är hyfsat läsvärd tycker jag, för det är liksom ja, komprimerat lite afrikansk historia där då. Mm. Inte minst då Kongo. Men det har ingenting med den djupa staten att göra, det har ingenting med globalistiska kolonialväldes idéer. Inget sånt där. Nej, det var inget globalistiskt, utan det var Belgiens kung Leopold. Jaha, ja. Så var det va. Och Reina har delat upp och hoppat och slå på trumma bror, det är dans och bevalar i natt. Ja. Ut i Freja sal står vår asabal upp och hoppa fast Oden har spatt. Ja, jag vet inte. Ja, nej, alltså det här är ju... Nu är det någon... Ja, det är aftonslasket. Ja. Och rubriken är tror att Wagner kan få kontroll över kärnvapen. Ja. Okej. Okay. Och ja, det är Wagner i Vitryssland, Belarus. Ja. Och det är något geni där, något metallgeni då som är... Ja, de misstänker att det är Wagner som fått hand om kärnvapen här i Belarus. Vad ska vi säga? Folk ska upp på tå. Ja, det är väl så va? Mm. Det här ska leda någonstans. Det verkar så. Ja, precis. Ja. Och då kan man väl säga att som förra artikeln var värd att läsa, kan man säga att den här artikeln är inte värd att läsa. Det räcker med rubriken. Ja. Men Twitchy så, det får man fan avgöra själv om man vill läsa och inte läsa. Så. Ja, jag vet inte. Det är lite sådär... Det hänger lite i luften. Mycket som hänger i luften nu 3 veckor framåt. Ja. Det måste man säga. Faktiskt, ja. De där administrativa amerikanerna, har vi sett dem någonstans? Eller har vi hört om nej, det är nog inte meningen vi ska se dem här. Jag tror faktiskt inte jag heller. Nej. Nej, faktiskt. Men det är lite kul att skicka 3000 pers från militären. Och de inte har, det sägs att de inte har någon direkt militär impact. Men vad är det då för folk? Vad ska de göra då? Kan det ha att göra med den här lagstiftningen som vi har lagt till då, att vi får begära in då, ja, vi får ringa till Manpower alltså, och fråga om vi kan få lite administrationsassistans eller ja, förvaltningsassistans. Ja, det kanske har skulle, det. Skulle kunna. Man vet aldrig. Liksom. Nej, det är ju det liksom som är problemet. Gamla vanliga. Ja. Jag vet inte från det är gjort liksom. Så kan man säga. 25 medicinsk åkomma, underlivsporslinet muter. Jag vet inte. Vad säger du, Gateway Pandit där? Ja, de säger ju att nu läser att Biden kommer gå på medicinsk åkomma, men de tror att han kommer ramla och slå sig eller något sånt där. Och ja. Whatever liksom. Ena, va? Mm. Ja, men det kanske. Men jag skriver som så här i alla fall att de skulle haft möjlighet att utfärda abolition, precis som de riktiga proffsen har. Så hade det kanske varit rödlis på slinnet där borta. Ja, men då hade det hade varit lite risky business va, om någon annan hade haft den här abolitionen. Det är ju där. Det är ju därför de inte har det, helt enkelt. Det är inte vapen du vill ge någon, liksom. Det har man på det stället som man ska säga... Där man bestämmer helt enkelt. Där ja, har man sånt bestämmer där. Mest. Ja, precis. Där har man sånt. Ja. Man kan väl säga så, det finns bara ett ställe troligtvis på planeten där befolkningen är så jävla vettlös eller menlös, kallar det vad du vill. Där det går att ens ha något sånt. Ja, men absolut. Ja. Och nu kan det låta som att kasta sten här med att sitta i glad, men det gör jag inte. Jag hade ingen aning om det här med abolition fram till för något år sedan eller två eller vad fan det var. Nej. När det kom upp på tapeten. Så jag säger, alltså jag kastar inga stenar på det sättet. Det gör jag inte. Ja. Stålfransarna har varit i farten. Den där lyssnar jag på i morse. Okej, det har inte jag hunnit göra här. Ja, för det är också några jag försöker hinna lyssna på dem. Och det är ju liksom ja. Det är ju trevligt. Jag rullar på. Ja. Mm. Det gör jag. Tror jag nog. Faktiskt att det gör. Ja, sådär. Och Scott Ritter har väl nu på senare tid i alla fall att om Ukraina är desperata för att försöka
ja, skapa krig och så vidare. Frågan är hur desperata de här egentligen är i verkligheten. Mm. Det finns nog människor som är desperata. Ja, ja, så ja, är det ju. Va? Är det, ja. Men nej, jag förstår vad du menar. Mm. Ja, lite speciellt. Men sen, jag har inte lyssnat sådär mycket på Scott Ritter lite då och då. Sen, ja. Han, det är ju inte dåligt så. Han tar sig det verkar. Men vad ska man säga? Det är inte Douglas McGregor. Så. Nej, men det är ju inte det. Det är det inte. Det är fine, inte det, väl, det kan bara finnas en sån. Precis som bara kan finnas en av dig och en av mig. Alltså. Ja. Det är inte mycket att säga. Jaha, och Free People's Movement-kanalen har lanserat med jag själv, eller mig, på... Med, på engelska? Ja, precis. Ja. Mm. In English? Mm. Nu ska världen få lära sig. Ja, men sådär. Vad man vill eller inte. Ja. Mm. Och bulletin, ja. Mm, konstigt. Iran ökar konfliktnivån. Sverige är krig med muslimer. Ja, mm. Alltså krig mot den muslimska världen. Ja, jag vet inte. Och då har vi har ändå inte hört någonting från världens mest folkrikaste muslimska land, Indonesien. Nej. Pakistan som har kärnvapen har inte sagt någonting. Eller? Nej, det är konstigt. Det kan komma mer med andra ord. Ja, det är ju problematiskt när yttrandefriheten övergår i konflikt mellan olika kulturer eller religioner. Händelserna i Sverige där Koranen bränns är djupt respektlös mot den religiösa övertygelse och de värderingar som högaktas av muslimer runt om i världen. Denna handling återspeglar inte respekt. Det är en av Ericssons grundvärderingar uppgav bolaget för DI. Ja, i Ericssons styrelse sitter några av de allra mäktigaste och mest inflytelserika inom svensk näringsliv. Däribland vice ordförande Jakob Wallenberg som även är ordförande i familjen Wallenbergs maktbolag Investor samt arbetsgivarorganisationen Svenskt Näringsliv. Ericssons kommunikationschef Peter Borsos uppger dock att det är han som står bakom uttalandet. Det är inte Ericssons styrelse. Han säger samtidigt att det är fel att påstå att styrelsen inte står bakom uttalandet. Ja, och efter Ericssons uttalande tvärvände Irak där. Det var ju som vi sa igår alltså. Tänk vad konstigt. Mm. Ja. Jag vet inte. Nej, vad man får fråga sig. Det, alltså när Iran säger att nu kickar vi ut Ericsson här på stört. Mm. Då måste man fråga sig, var de inte riktigt medvetna om betydelsen av telekominfrastrukturen för landet? Eller? Ja. Det var de nog. Emma, det känns som att man hela tiden nu får... Ja, det är väldigt, väldigt övertydligt. Ja. Faktiskt. Det får man fan lov att säga. Ja. Det är liksom blindskrift nu nästan. Ja, det är det. Faktiskt alltså. Och jag vet inte. Men svenskarna går fortfarande runt och tror att det är koranbränningarna som gör att alla muslimer ska vara så arga på Sverige nu. Ja. Det är ingenting med telekominfrastruktur. Det är ingenting med exploatering att göra. Det är ingenting med skuldmättnad att göra. Det är bara att de bränner en koran här då och då. Mm. Ja, men hur jävla trött i skallen måste man vara för att tro på det? Ja, jag vet inte. Det är svenskt alltså. Svenskt trött? Ja. Mm. Och ja, vad kan det möjligen ha för andemening i dagens ljusa verkligheten? Kan det vara så att de här globalistföretagen som är svenska har ställt till det för hela världen under väldigt lång tid? Det kan vara så eftersom det är så. Ja, det skulle kunna vara det alltså. Mm. Och sen har vi ett inlägg om bridge alltså, med Per Albin Hansson. Jajamän, och hans partner i bridge. Ja, Som lite så. Marcus var det? Ja, som fan alltså. Oh. Ja, vad ska man säga? Ja, man kan ju säga det här ska ju vara ett citat då från Marcus Wallenberg junior då, han som dog 82. Nu då var det några stycken genom filmen. Och han säger liksom, svenskarna har en alldeles särskilt entreprenöriell läggning. Oh. Vikingarna var ju likadana. Vi har gränslös handel i blodet som vi bara tar tag i all den här kraften.
kraften som finns inom oss så har vi alla möjligheter att ta nästa steg i utvecklingen. Mm. Han menar nog att affärer till varje pris alltså. Ja, jag tror han menar så här. Nu ska vi ut på röva stråk. Nu ska vi ut och röva. Det är faktiskt vad jag tror han menar. Jag är inte däremot alltså. Ja, jag utgöt mig lite om det där igår där på sån där skrattinlägg va. Och de hörde av sig direkt där och det gillades inte alls alltså. Ja. Men sen så, men du överklagade. Ja, det gjorde jag. Ja. Och sa att de hade missförstått alltihopa. Ja. Men då kom det tillbaka direkt. Ja. Ja, det gick fort. Ja. Det var speciellt alltså. Mm. Och det här med att Recep Tayyip Erdogan bygger broar med arabvärlden och ja. Ja, varför skulle inte göra det? De delar ju religion, för Erdogan är ju oerhört religiöst troende. Mm. Ja, men så kanske. Ja. Tänk vad konstigt alltså. Saudiarabien, Qatar, Förenade Arabemiraten har konsoliderat förbindelserna mellan länderna på nivån för strategiskt partnerskap. Mm. Ja, så går det inte med Sverige direkt, du? Nej, gör ju det. Det går lite sämre, tror jag. Ja. Hyfsat jävla mycket sämre. Mm. Men det är ju lite gött ändå att muslimerna nu fick någonting de kunde enas kring. Alltså. Det som dessutom var alltså inte ens falskt. Alltså. Det är till och med sant. Jajamän. Ja, vi får se. Ja, men precis alltså. Sen det här med religioner överhuvudtaget. Det som kommer, vi kan väl säga så här, jag tror att religioner kommer att transformeras ganska rejält de närmsta decennierna. Mm, det för det är vi snackar alltså om decennier troligtvis. Ja. Det är stora processer. Ja. Men de kommer inte, det är ungefär som Israel, det kommer inte att överleva i dagens form helt enkelt. Och Vladimir Putin varnar på fredag för aggression, för att aggression mot Vitryssland skulle betraktas som aggression mot Ryssland. Och att Moskva skulle svara med alla möjliga medel. Ja. Jag vet inte, det är väl inte mycket att säga om det. Det verkar som det spelas upp alltså. Ja. Mm. Faktiskt. Ja. Han säger så, och vi läser om Wagnergruppen i Aftonbladet som ska få kontrollen över kärnvapen. Mm. Liksom, ja, någonting spelas upp. Oh. Någonting trappas upp. Netflix har gjort en kul grej. Okej. Okay. När man tittar på de här nybyggarna eller utvandrarna och nybyggarna och så den situation som uppstod i samband med att Enskilda Banken bildades så. Av André Oscar Wallenberg där, de här migrationsrörelserna och den här, man fick ju minska den cirkulerande penningmängden för att få dra in alla de här Gustav III:s pengar som han skapade. Mm. Mm. Men det var inte bra på något sätt alltså. Ja. Mm. Kommer jag tänka på det svenska rättssystemet då, de här Johan Falk-filmerna också, så hur korruptionen går som en röd tråd. Den institutionaliserade korruptionen går som en röd tråd i de här. Det är som en dold hand bakom hela tiden. Hela tiden. Det är jättekonstigt alltså. Ja. Och gangstern då, Leo Gaut då, i de här Johan Falk-filmerna då. Ja. Jaha, det är därifrån du det kommer. Ja. Jag visste inte att han hette filmer och sånt. Ja, för gutarna, det är invånare han hette på Gotland, alltså. Gotland Hansan. Mm. Ja, progermanska Gute. Ja. Konstigt alltså. Det går även en härledare till gutarna då också. Det ja, det, visst. Alltså, så, ja. Göta älg och gutarna. Och sen de här konstiga också, mannen på taket och mannen från Mallorca där på grundat på Leif GW:s grisfesten.
Grisfesten, hur mycket finess behöver man undvika, höll jag på att säga. Men var det någon som missförstod att det var en fest för grisar? Att det var, eller att det var ett gäng poliser som var inblandade i det där? Hör man nästan, va? Och dessutom var det justitieministern inblandad också. Ja, var det här också. Ja, det var ju Leif GW själv inblandad. Olof Palme var också inblandad, tror jag. Var han? Ja, och Snus var inblandad. Ja. Tänk vad konstigt. Ja, det verkar vara institutionaliserad korruption där också. Det kan inte finnas något annat. Nej. Och så är om det finns, så finns det ju faktiskt inget annat. Nej. Så är det. Nej. Om den är institutionaliserad, så vad finns det då plats för mer? Nej, då är det ju vad det är. Jajamän. Och det där är lite speciellt, det måste man säga. Alltså. Hyfsat jävla så. Men alltså Netflix hade alltså lagt upp alla de här gamla filmerna och så. Ja, de kom nya samma vecka då, va? Yeah. Och det var, man får ju nästan vara lite sådär svensk sinnad för att inte reagera på att det här är ju liksom rätt uppenbart alltså. Det verkar handla om institutionaliserad korruption. Antingen det så gäller utvandrarna, då flydde de landet då, de här. Mm. Ja, eftersom, ja, som du sa, penningmängden drogs in, det blev mur och elände. Och Kristina från Duvemålan, den här, ja, Karl Oskars brorsa där då, som drog och grävde guld och fick sedlar utgivna av någon delstatsbank där. Och, ja, guldet blev till sand helt enkelt. Pappersprängarna blev värdelösa. De blev värdelösa, ja, vad konstigt. Mm. De var inte värderade längre. Nej, det var de inte. Nej. Priset gick till noll. Konstigt. Ja. Ja, nej, men det, alltså, det finns en röd tråd i tema, som du säger, om man bemödar sig om att tänka efter lite. Mm. Det verkar som att de har liksom lagt ner lite energi på den här, så att säga, folkbildningsinsatsen då, alltså. Mm. Och tänkt till ordentligt. Ja, man kan väl säga att det verkar som någon bakom det här är väldigt, vad ska vi säga, människovänliga. Ja, faktiskt. De verkar inte gilla det här som har varit så där jättemycket. Nej. Det verkar vara lite väl, helt enkelt. Mm. Ja. Och, ja. Det är mycket speciella tider. Saab från Junkerbombare till NATO-kompatibilitet. En remarkabel företagsutveckling ändå. Ja, men det måste man väl säga. Det tycker jag. Ja, men det tycker jag också. Påminner lite om Reinhard Gehlens karriär, liksom. Ja. På sätt och vis. Från Nazi-Tysklands underrättelsetjänst till Västtysklands underrättelsetjänst. Expert på Sovjetunionen, liksom. Kompis med Peder Palm, liksom. Inte obekant med Olof Palme. Inte helt och hållet, nej. Nej. Men sen fick jag en som... Ja, jävla konstigt alltså. Så det är någon, han skrev bara så här, fel, skrev han. Och svarade liksom, vad är felen? Och svarade, påståendet är fel. Och då skriver jag, det är ingen remarkabel företagsutveckling alltså. Det blir liksom lättare om man anför argument i såg, så jag slipper med gissa mig fram till vad de menar. Så här. Och då skriver han, fast den företagsutveckling du talar om stämmer ej. Och då skriver jag, okej. Okay. De har aldrig tillverkat Junkerbombare, eller de är inte NATO-kompatibla, eller det är bägge delarna, men jag har inte fått något svår än, det var igår. Då får jag se om jag får något svår, vad han menar. Ja. För så vitt jag vet så har de byggt Junkerbombare. Ja, ja. Och de är NATO-kompatibla, det har faktiskt Saab-chefen sagt. Ja, flygplanen. Han kanske ljuger, vad fan vet jag. Ja, det vet vi inte. Nej. Men så, jag ser liksom inte, ja, vi får se om han... Om man vill utveckla det där lite. Ja. Som sagt, angrepp mot Sverige. Från Iran. Ja, det dessa blir lite... galna muslimer. Ja, faktiskt. Religiösa fanatiker, vet du. Ja. Allihop. Ja, det får man nästan. Ja. Mm. Det där är också konstigt. Och...
underlivsporslinet där. Han ligger ju inte sådär skitbra till alltså. Nej. Inte ens med bästa vilja i världen kan man säga. Nej. Faktiskt. Det här blir svårt alltså. Ja. Och Carl Bildt kan hamna i explosiv situation. Ja. Ja. Jag vet inte, Carl Bildt. Vad fan ska man säga liksom? Nej, jag vet fan inte längre alltså. Man kan säga att det verkar som att fördämningarna, informationsfördämningarna är på väg att spricka här nu. Dammluckorna håller verkligen på att brista. Ja. Låt kommunerna bilda sina egna polisstyrkor. Den svenska polisen. Om man tittar på de här filmerna som Netflix lägger upp. Alltså. Mm. Jag vet inte, den här kårandan. Det är mycket i det där som tycks handla om korruptionen inom polisen. Mm. Mm. Korandan, ja. Mm. Ja, jag vet inte. Det kanske är en förvaltningsfråga lite grann det där. Det skulle kunna hamna under det faktiskt. Det skulle kunna. Det skulle det fan kunna göra. Ja. Jag gillar inte riktigt det där med koran. Alltså det måste ju finnas en viss, sammanhållning klart sådär, men just när det går upp till det är ungefär som i hojsvängen så va, om man är med i en hojklubb där liksom, om någon klubbmedlem har stil med en klubbmedlem som ligger illa till liksom, folk är på och bråkar med och så, ja men då får man hoppa in det, problemet är om din klubbmedlem har fel då, det spelar ingen roll i och med att det liksom är klubbröder så nej, du måste hoppa in på hans sida bara va? Och det där är ju fan, det är ju rubbat egentligen. Ja. Det är ju riktigt jävla rubbat liksom. Mm. Men det är så det är. Och det är ju liknande sak. Och det är också någonting som, och det har jag sagt länge, det brukar jag säga till liksom och prata med hojfolk och sådana här saker. Det blir ingen ändring här i samhället innan hojklubbarna och polisen gör gemensam sak och pekar mot bankerna. De behöver inte älska varandra och vara vänner för det. De kan fortfarande hålla på så här. Men de måste vara överens om vem det är som spänner på dem stenhårt. Ja. Bägge två. Ja, men lite de så. De har en gemensam fiende. Det borde de faktiskt kunna enas runt. Eller ska vi behöva bränna någonting här också för att det ska ske? Ja, nej, jag vet fan inte det där. Alltså, jag tycker det är jättekonstigt nu. Alltså. Nej, det är ju så dumt. Och jag skulle vilja påstå den, jag tror den enda boten mot det där naturligtvis, det är självvisorevision. Ja, det är ju det. Det finns ingen annan. Vi kommer ju tillbaka till det hela tiden. Det är som det, jag vet inte, alltså, när man kommer till den geopolitiska analysen, vi vet vad som är så att säga, det fundamentala problemet med den, det är den djupa staten. Mm. Ja, och de verktyg som den djupa staten förfogar över. Ja, så som byråkrati till exempel. Och... Till exempel Stockholmsbyråkratin och så vidare. Mm. Och så det blir ju liksom rätt så... Det blir tämligen okomplicerat att analysera. Det man som inte kan vara säker på, det är ju liksom de sekventiella utvecklingarna då ser ur respektive perspektiv och liksom lite grann hur det ska mallas in i förhållande till varandra. Det är kanske mer effektivt och så att säga skrämma upp den svenska befolkningen genom att skrämma upp den amerikanska först och visa tandlösheten hos den amerikanska militären. Och då behöver man kanske inte, då får man mycket bättre så att säga skräckeffekt av någon form av insats mot den svenska befolkningen i den meningen. Ja, men om det är ju naturligtvis, om det är påvisat att helt plötsligt USA är hyfsat tandlösa. Ja. Och sen hamnar vi i en situation där vi behöver hjälp på bra. Ja. Ja, det blir så skulle det kunna bli. Ja, nej. Och nu när vi är nere på den här konstiga nivån när de börjar skicka Ospreys hela tiden i stort sett. Och, jag vet inte. Som sagt, Eriksson blir kvar i Irak. Det är bråk på... I gröna zonen. Ja.
Gröna zonen, det är Irak det också, eller? Ja, det är Dalit. Eller är det Nordkorea nu, eller? Nej. De har ju zonen lite överallt. Det är den neutrala zonen. Okej. Eller demilitariserade zonen. Aha. Är det runt den där lilla ambassaden som USA har där nere? Ja, precis. Alltså. Det är så. Misstänkt du? Ja, det är ju speciellt alltså. Hyfsat jävla speciellt faktiskt. Ja. Och det som är mest speciellt är att det håller på att bryta ihop. Men egentligen på hela taget så det är ju inte så mycket som händer på det viset. Det här är ju mer liksom, ja, det är hejarop i follan liksom. Mer av samma bara. Ja, det är det ju. Och det är ju inte, alltså vi känner ju alla komponenter liksom. Mm. Det är ju inte som så att helt plötsligt kommer ett helt okänt land upp nu liksom och bara, som en joker. Det kommer inte ske troligtvis. Ja. Ja, det är som, alltså det som kommer nu, kan jag inte liksom pladdra för mycket om det så där, för det är inte meningen att vi ska pladdra om det än. Så det får vi hålla lite på, men vi, det här benägna förvaltningsbiståndet är väl i, det är ju någonstans i alla fall de där 3 000, det är ju någonstans. Som inte har någon så att säga militär impact. Alltså, de är ju någonstans alltså. Mm. Ja. Vad är det då för impact de har? Vad ska man göra? Jag vet inte. Men som sagt, vi får ju överlåta då delar av den svenska förvaltningen vid behov alltså. Mm. Och det är ju bra att vi har den möjligheten. Ja, men det är bra nu. Alltså, ja, det blir ingen diskussion. Men alla var eniga om att det skulle vara så. Alltså, så det, ja, och då behöver vi ju egentligen inte ha något NATO-medlemskap, utan vi har ju ett avtal med USA som... Så är det. Ja, precis alltså. Mm. Och jag menar, hur den vänder och vrider på det, USA är den viktigaste NATO-medlemmen. Så att man kan väl säga ett NATO utan USA, det är inte mycket till NATO, det är inte det. Ett NATO utan Turkiet lär ju också få det lite. Ja. Vi får se. Ja, det får vi helt säkert. Och det kan inte bli på så många andra sätt än NATO i sin nuvarande form och tappning, EU i sin nuvarande form och tappning, Israel i sin nuvarande form och tappning. Ja, det här världssystemet i sin nuvarande form och tappning. Men så alltså. Ja, solkrämsanvändare tycks få hudcancer oftare. Åh fan. Det är på den nivån vi är nu alltså. Ja. Ja, det, jag undrar om jag inte skrev det där också på den, liksom att det är mer än solbränna som kommer att svi på människor här. Ja, men så kan man säga. Helt jävla säkert. Ja. Och det här med valpåverkan i USA, rättegång mot Trump. Jag vet inte, visst kan det göras mycket tydligare att det faktiskt är valpåverkan än att lägga en rättegång ett halvår innan valet. Ja. Det är nästan som man kan tro att det görs med flit av någon anledning. Och inte bara för att sätta käppar för Trump faktiskt. Ja. Utan ganska exakt tvärtom. Ja, ledarredaktionen var inne på det här med, på Expressen var inne på det här med bankerna och dålig konkurrens och höga riksbanksräntor ger bankerna rekordvinster. Bankkunder måste sluta acceptera storbankernas skitvillkor. Jaha. Ja, vad säger vi? Tillväxtgrad? Ja, det brukar vara det som är liksom själva fundamentet. Ett enda jävla ord i allt. Du är inte ens skuldmättnad längre. Tillväxtgrad. Ja. Kan du de två orden och förstå vad det innebär? Du kan fan plocka ner vilken ekonom som helst. Ja. Som håller sig till systemet. Va? Ja. That's it, va? Vad de än säger. Så skuldmättnad eller tillväxtgrad. Ja. Det är de enda orden du behöver. Ja, du behöver ju förstå dem också. Men, Så vad fan ska de säga? Det är lite sådär... Järndöd. Deluxe. Ja, jättedeluxe. Alltså. Det är ju som du brukar säga. Alltså, det länder ju inte den svenska befolkningens förståelse till heder. Det här. Nej. Det gör det inte. Det är ett dåligt betyg faktiskt. Ja. Det är helt bedrövligt alltså. Nivån. Ja. Och så att säga, analysen som sådan, vad är det som ska hända? Jo, den amerikanska militären ska in på banan med befolkningsmässigt stöd i opinionen alltså. Det är inte det minst viktiga. Nej, precis. Och då måste man ha kommit en bit då i det här. Och då måste den här folkbildningen sitta.
sitta på plats till sitt fundament i en tillräcklig omfattning. Det går inte annars där. Mm. Då är det bara uppvigla de här och sen är kaoset i full gång. Alltså. Japp. Mm. Så är det. Tillräckligt många måste förstå tillräckligt mycket för att en förändring ska komma till stånd. Det här är inte kärnfysik. Nej, det är det inte. Det är det inte. Och då är vi där och utgår man från det så är ju var och en skyldig att göra vad den, eller skyldig, men ja, var och en kan göra det den kan då. Ja, som man tycker. Men så. Ja. Verkligen. Det finns lite mer ursäkt att få låta bli egentligen. Du, jag såg förresten det här med Nya Tider, en intervju med Carl Norberg del 2 där det 10 år gammal alltså. Ja, gamla godingar var med. Men alltså, och ja, någon som satt i rummet samtidigt sa det här låter ju som det var idag. Usch, vad deprimerande att höra. Ja, vad ska man säga? Fakta är fakta liksom. Det brukar stå sig över tid. Ja. Håller man sig till fakta liksom man pratar om sådana här saker så kan man ta fram 10 år gamla klipp. Ja. Utan att behöva skämmas. Ja. Det är inte svårare så. Ja, men det var i alla fall, det var ju snällt av YouTube alla och ja. Börja lyfta dem där igen. Alltså. Mm. Men då så, vi får ta det som en tidsmarkör. Det stora flertalet är bara 10 år efter. Så nu fan, nu de klappar in. Mm, ja, de klappar in. Det var ju 100 år för 10 år. Ja, ja. Ja, det går framåt. Ja, ja, ja. Spart 90 alltså. Ja, ja. Men det är bra. Det är jävligt bra. Ja. Det får jag lov att säga. Faktiskt. Nej, det är lite sådär. Alltså, och det står och väger liksom i huvudet på folk, känns det som lite grann. Mm. Ja. Och det är väl inte så svårt att förstå att det är på det viset heller direkt. Det... Nej, så som omvärldsutvecklingen är. Nå, inget undra på att de alltså. Undrar folk liksom, vad fan är det här? Ja. Och igen, som sagt. Men så, det här är svårt också med, så att säga... Att börja titta på träden. Det blir inte riktigt lyckat för helhetsbilden alltså. Nej, så är det. Det är ju så. Man kan inte liksom... Och det må ju vara hur du vill med det här med pedofilgrejen där. Men det är som sagt att... Det är inte den stora grejen, den största grejen. Hur illa och jävla vedervärdigt den är och det är det. Ja. Så är inte det den stora grejen. Nej. Det är träd som kan skymma skogen. Låt inte göra det. Nej. That's it. Jag menar, pedofili har väl ingen liksom, det är väl skitsamma ur perspektiven av kärnvapendetonationer eller motsvarande detonationer av motsvarande kraft då. För med det sagt så här, den verkliga innebörden av kärnvapen, det kan vara både det lite det ena och det andra det här nämligen. Ja, så är det. Kan ju väl dags att säga nu lite tydligare. Men om vi utgår från officiella historien då angående kärnvapen liksom, och tar det för face value där då. Mm. Då kan vi säga så, efter ett sånt så behöver vi inte bekymra oss för pedofili i alla fall. Nej, men så kan man säga. Så kan vi ju få ordning på prioriteringarna där va. Ja. Och med det som sagt var liksom, nej. Alltså det finns inte mycket som gör mig så upprörd som sådana, alltså pedofili och sådär. Våld mot försvarslösa. Ja, så. Barn, gamla... Och djur för all del alltså. Ja. Det är liksom det är ett axiom liksom va? Det, det är också någonting som kan irritera mig ibland, så man måste förklara. Jag är ju inte för våldtäkter till exempel, men jag är inte för islam, men hela tiden måste man ursäkta sig. Ja. Det är ju fan vissa, det är ju bara jag är inte för pedofili men och så här liksom. Fan vad avskyr det i det här landet att du måste ursäkta dig så fort du har något som bryter mot, eller en annan infallsvinkel eller någonting på något. Va? Det där har alltid stört mig som fan i det här landet. Ja, överlag så är det ju liksom, det är lite frustrerande kan jag tycka mellan varmen, det här med att liksom snöa in på en liten jävla växt liksom. Mm. När man står inför en hel jävla djungel liksom. Mm. Men det är ju så, för det är ett land av experter det, och en expert. Mm. No? Mm. Ja, men det är någonting som kan mycket om väldigt lite. Ja. Det är bättre att kunna lite om väldigt mycket. Mm. Mycket, mycket bättre. Helt säkert. Ja, ja, en expert är ovillkorligen någon med begränsad förståelse för helheten. Det blir ju så. Ja, expertisen är ju, jajamän, det är ju begränsningen. Mm. Oh, ja. Mm.
kan vara värt att tänka på för folk. Ja, lite så va? Ja, det kan jag tycka. Det är faktiskt inte... Ja, mycket är ju udda nu. Alltså det... Ja. Bara udda? Ja, faktiskt det måste jag säga. Lite grann så. Det måste jag säga. Mm. Ja. Ja. Mm. Faktiskt. Det är jävligt speciellt läge i tillvaron just nu. Så är det. Mm. Och jag misstänker att vi har en vi har en intensiv avslutning på juli kvar, men augusti kommer att bli ännu värre. 21. Mm. Ja, alltså de där tiderna när nästa vecka blir ännu mer händelserik än föregående, de är inte slut ännu. Nej. Nej, tar det ett tag till. Mm. Så den här veckan det blir mer händelserik än förra. Som var hyfsat händelserik ändå. Ja, mer än den föregående. Det var ju så. Mm. Så det är ju liksom, vi sitter ju och säger samma jävla slagdänger hela tiden alltså. Men... Ja, eftersom vi pratar om samma jävla skitsystem och samma oförstående hos den breda allmänheten. Så. Men Magdalena i fotbollströja, alltså allvarligt talat går nu. Ja, jag tror hon, jag tror aldrig hon varit så nöjd i hela sitt liv som hon fick ställa upp för den bilden just nu i detta läget. Så kan det ju vara alltså. Ja. Så faktiskt. Kan det ju vara alltså. Undra vad fan hon har gjort egentligen. Ja, det där är ju lite märkligt alltså. Mm. Det måste man säga. Ja, hon är väl lojal mot sin man kanske. Mm. Och gott så. Men... Ja. Jag vet inte faktiskt. Ja, det är det. Alltså, jag funderar sällan liksom på sådär, hur det ska gå för andra och sådär. Men just de här, höga politiker och sånt, det, ja, lite undrar fan allt hur det ska gå för. Mm. Faktiskt. Så man kan väl säga, jag menar, det, även om de klarar sig undan liksom, den juridiska rättvisan och sådär som så det blir många, vet du. De kommer inte kunna visa sig utomhus. Nej, det kommer de inte kunna göra. Det kommer de inte kunna göra. Och om det nu är så jävla illa i USA. Mm. Som det ser ut att vara. Mm. Och det beläggs. Mm. Hur jävla illa måste det inte vara då? Alltså på den geografiska plats därifrån man har kontrollerat informationsflöden. Och man kan ju bara konstatera att det kan inte vara bättre. Det. Nej. Och sen så liksom man... Jag vill inte veta hur illa det egentligen. Men sånt, jag vill veta det, jag måste veta, men absolut inget mer helst troligtvis. Nej. Annars är det, det är svårt att veta vad man måste veta, så är det också. Det blir som det blir, man får reda på det man vill, men det kommer inte bli bara roligt och skoj på det här. Nej. Det är lika bra. Ställa in sig. Det är nog rätt så givet att den här förvaltningen. Men man undrar ju då liksom, 3000 personer är ingenting. Alltså det är mindre än vad som är anställda på regeringskansliet. Mm. Mm. Ja. Men det behövs inte så många om de sitter på de rätta positionerna. Alltså, nej. Så frågan den djupa staten, de känner till det. Ja. Ja, faktiskt. Det är det som är det fina med den här byråkratin för dem. Liksom, så du behöver liksom inte muta alla. Nej. Så det är en hierarki liksom, och du håller rätt på toppen. Där, så. Mm. Ja, tiden går alltså. Ja, du. Det gör det. Mm. Faktiskt. Är inte de mer rättvisa sakerna här i universum faktiskt? Ja, faktiskt är det. Det är lika på oss alla. Ja. Mm. Och det måste nog vara lite rättegångar kring det här också, vad det lider. Det är nog så faktiskt. Ja.
det kommer vi inte undan. Både militärtribunaler och civila. Mm. Det kommer. Frågan är hur lång tid vi ska hålla på med det där, men det kan nog fan ta några år. Ja, det kan det nog göra, ja. Mm. Samtidigt så det kan nog gå fortare. Man kan tänka sig som värst också. Inte minst beroende på att vi kommer att hjälpa med AI och sådana här saker. Precis, ja. Mm. Farliga AI. Ja. Eller det här med central. Det var också bra faktiskt, Cornelia. Det var också något avsnitt en dag så här. Det var nog igår, tror jag. Jag lyssnade igår kväll, ja. För hon var lite upprörd själv, ja. För hon är tvungen att fortsatt älta det här med digitala centralbankspengar då, som är på gång nu. Och folk då skriver att då kan de stänga av oss, men för helvete. Ja. Det har det alltså, det har varit så evigt. Det har aldrig varit på något annat vis. Nej, det är inte fråga om vi ska ha digitala pengar eller inte. Mm. Det är en fråga om vem fan som ska kontrollera dem. Är det skitsvårt att förstå det här eller? Ja. Det verkar vara så i en del läger tyvärr alltså. Jag har svårt att fatta det. Jo, men alltså det är som bitcoin utan telekom liksom. Ja. Ja, nej, vad ska man säga? Ja. Ja. Så men däremot så ska man ju inte bara släppa Levin för våg här, och det är löser, får ju hålla öga på det och sådär, men för att kunna hålla ett öga så måste du också veta hur det borde se ut och sådär, måste du förstå lite mer där. Mm. Måste man göra. Ja. Faktiskt. Och det är det här handlar om. Ja, handlar inte om någonting annat än förståelse, och förståelse är och förblir enskild. Enskild egendom, helt enkelt. Mm, så är det, ja. Mm. Man dömer sig själv. Man äger sin egen förståelse. Man äger sin egen dom. Man dömer sig själv. Faktiskt. Ja. Helt klart. Faktiskt. Det är ett jävla fint ord. Egendom. Egendom. Kan folk fundera på, tycker jag. Ja, tycker jag absolut de kan. Mm. Faktiskt. Ja, Nordkorea. Ja, han var lugn i helgen. Ja, han var det. Han drog iväg det lite. Kommer du ihåg det när han köpte bärare förut? I början där. 14-15. Va? Raketer alltså. Ja. Men vem köpte han om då? Ukraina. Okej. Okay. Nej, fan, det har jag... Mm. Nej, det har slippat... Jag har säkert läst när det var, men nej, det kommer jag inte ihåg så. Mm. Alltså han köpte bärar av Ukraina. Ja. Var det inte Nordkorea också som ville skicka massa folk och bygga upp Ukraina eller? Ja, så var det också sån så där. Så var det också. Ja. Ja, det var något. Jajamän. Fan, det hade jag nästan... Det hade lagt sig långt bak, men nu säger det. Kryper fram igen, ja. Och då kan man säga för dem som inte... Det är nog bara att söka på blocken så finns det. De ja. Så det är inga problem. Nej. Mm. Ja, det är lite udda nu. Hyfsat så. Mm. Men alla verkar vara så eniga om att nu måste vi vara eniga och sams. Bara det är inte så många som pratar om vad det är vi ska vara eniga och sams om. Nej, nej, nej. Det är det också helt. Och jag med det där har också. Vad går det ens att enas om utöver omständigheter i sak? Ja, kan man fråga sig. Det kan man fråga sig. Faktiskt. Mm. Vi kan enas om att 2 + 2 = 4. Fan, jag har inga problem. Nej. Sen kan någon tycka si och någon kan tycka så om det. Det är något helt annat. Bara vi är överens om att det blir 4. Vi måste utgå med det. Och då är vi där igen då. Jag har två ord i så fall som vi behöver bli överens om. Skuldmättnad och tillväxtkrav. Ja. Mm. Jag har lite andra ord också. Djupa staten. Ja, prata om djupa staten. Ja. Jag tycker jag ska prova det nästa middagsbord. Det är alltid trevligt. Lättar upp stämningen. Ackumulerad räntekostnadstillväxt. Mycket, mycket fint. Mycket fint. Mm. Så är det. Ja, man kan inte bara hitta på ord så här, sa de ju förr. Men... Ja, det gjorde de. Ja. Och då undrar man, då blir ju genast frågan från mig. Eller, aha, det kan man inte. Vilka ord är inte påhittade då? Ja, jag vet inte. Vilka ord är inte påhittade av människan? Ge mig ett
enda ord som inte är påhittad av människan. Nej, det är så jävla... Det är så dumt så jag måste ut och röka snart. Ja, men precis. Ja. Ja. Och ja, vad ska vi säga egentligen? Det här med delningarna in på... Där kan man väl säga att när ni delar in saker på min sida så, där, så försök gärna titta efter om det här redan är delat en eller... Om det är delat 6 gånger då kan ni ju dela, men inte om det är 7 gånger delat redan innan. Alltså. Nej, gränsen går där vid 6 faktiskt. Ja, precis. Alltså. Det är ju sådär. Och sen så försök tänk på det med skogen, trädet, bird's eye overview, alltså fågelperspektivet och så vidare. Försök tänk lite på det där, för det är den här storylinen när det blir alltså för jävla plottrigt liksom. Och de här delningarna utan några egna så att säga värderingar eller slutsatser någon, i det där, det blir ju liksom någon liten kommentar när man delar. Ja, men det blir lite så där halvtorftigt då så där. Faktiskt. Ja, men å andra sidan kan man ju kanske säga så här också att det, tiden för det här, den här typen av formaten är ju med viss nödvändighet ganska så begränsad. När man har nått en viss punkt så börjar det ju rulla vad lite lutar. Mm. Mm. Och när det väl har börjat rulla lite lutar, då fortsätter det. Mm. Så då är den här typen av format kanske inte sådär... Då kanske man ska mer övergå till ett diskuterande format. Nu är det ju mest liksom... ja, läsa innantill och sen lite förklarande utvik och så vidare. Mm. Hela tiden som är tillvägagångssätt och modellen då, eller metoden. Ja, inte och, så mycket resonemang liksom. Nej, det kanske är så att man måste liksom uppmuntra det här med resonemangen lite grann också. Att få människor mer engagerade i sitt eget tänkande eller utvecklingen av det egna tänkandet. Och där ska man alltså inte underskatta rollen eller den roll som språkvården har fungerat. Nej, det ska man inte. Nej. Då gör man ett misstag. Alltså det är viktigt alltså. Sådär. Mm, ja. Och sen, jag får ju kritik för det lite titt sånt här faktiskt. För att jag ofta svarar med frågor och sånt. Ja. Det är just för att sätta igång. Ja. För få folk liksom. Det är ju det som är. Jag menar, om du inte frågar. Men hela grejen med självutveckling bygger på ifrågasättande. Mm. Ja. Ja, det. Och det är alltså, det man, i början när man hörde de här. Att, men, du kommer ju inte med några lösningar. Då tänker man ju liksom. Men hur jävla dum i huvudet kan man vara liksom? Uh-huh. Det är inte riktigt genomtänkt att komma med den kommentaren. Så kan man... Nej, och det kan aldrig vara det heller. Nej. Och när man dessutom förstår då liksom att svaret ligger ju i problemformuleringen. Liksom. Ja. Men ta en sån enkel sak som vi kan ta betalningsmedlet då liksom. Problemformuleringen är att de blir skuldmätta för vi använder räntebelastade krediter. Vad fan kan lösningen vara på det? Ja, vad säger som att inte använda? Om du nu du förstår ju vad problemet är. Använd inte dem då så blir du inte skuldmätta. Mm. Men du måste ju förstå problemet först innan du kan förstå att nej, men det får du sluta med. Det är ju lösning. Ja. Men det är det. Nej, det är inte så särskilt svårt. Nej, jag tycker inte det. Men nej. Nej. Han heller. De vill inte bara lösningen. Liksom. De vill ha den intravenöst helst också. Ja. Man skjuter upp det i haschvenen på dem. Ja, precis. Ja, det är lite udda det där. Ja, det är som det. Ja. Vem kan man lita på, Willem Magrell, ser jag just där. Ja. Se det, ja. Mm. Jag står där till höger, ja. Ja, just det. Ja, gör det. Han gör det. Ja. Det finns en del att prata om. Men samtidigt kan man säga också så här att det här har ju varit en, ja, lite... mer banala passagen eller sekvensen. Det här med att rabbla upp liksom ditten och datten och så påvisa lite kopplingar här på korsen och tvärs eller korsstabileringsvis eller sådär och liksom mönstret så att säga.
Men fortfarande är det ju sådär, liksom, det verkar väldigt diffust liksom, för många fortfarande det här med att det måste finnas en känslogrundande värderingsmodell som de här människorna tar till sig. Det har anammat för att hamna i den situation de har hamnat och hur utvecklingen har gått som de har velat och såna här grejer. Mm. Och att i själva verket är det liksom en rätt så banal fråga där och handlar ju då om till utslutande delar om filosofisk materialism. Det är ju så. Mm. Och liksom kanske vända lite på det här framgent och liksom konstatera att det där kan ju inte möjligtvis vara någonting annat än den gamla vanliga utgångspunkten för betraktelsen som går ut på att berika sig själv, va? På andras bekostnad. Mm. Och det är ju det här liksom. Det är just det, på andras bekostnad. Mm. Det är inget fel att berika sig själv, men det är fel att göra det på andras bekostnad. Ja. Det är där det ligger liksom. Mm. Det är exakt samma som det där när någons vinst är en annans förlust liksom. Mm. Det är det som är problemet, va? Mm, Pareto optimum blir det då. Alltså där ingen kan få det bättre utan att någon annan får det sämre då. Mm. Och det behöver inte vara så. Nej, det behöver inte vara så. Man kan ju säga så här att ha en filosofisk materialism och alla andra är på ett annat sätt. Det är ju väldigt svårt för den här materialisten att göra alla andra olyckliga, eller vad man ska säga. Det är så är det ju. Faktiskt. Då behöver han en kärnvapenbomb. Ja, precis. Då måste han ha en sån, ja. Nej, men du, ska vi ge oss på det här, tycker jag. Ja, om du tycker det så håller jag med dig. Jag är som sagt både rök och tesugen. Så. Ja. Och dessutom väntar jag troligtvis inte besök idag. Så. Ja. Ja. Men som sagt, det kommer en tid nu här, närmsta 3 veckorna ungefär, som kommer att bli om det sen syns så jävla mycket, det vet inte jag. Men det kanske det kommer bli dramatiska förändringar, det är helt säkert. Ja. Men frågan är hur mycket det här, ja, det beror naturligtvis mycket på då hur är opinionsbildningsklimatet, så det flaggas ju inte mer än vad som får möjligt gehör då, så att säga. Nej. Mm. Nu har du ju vänt det här då, så att säga, så nu är ju då lejonet på språng liksom. Mm. Ja. Så är det ju. Och det är ju lite speciellt. Det har aldrig varit så här som det är den här måndagen, någon tidigare måndag. Det är sant. Å andra sidan så, det gäller faktiskt alla måndagar. Jo, något det gör det. Visst, det gör det, men nu är det mer. Alltså det här med, han åkte fast för någon grej på tisdag, någon på onsdag, någon på torsdag, någon på fredag då, den amerikanske presidenten. Ja. Oh. Det är ju liksom inte... När det är en grej om dagen för honom liksom, då är det som det inte har varit förut. Jag menar, inte ens för Nixon och Bill Clinton när det var som värst, var det en grej om dagen. Men Biden, han får skeppa en full hand. Ja. Det har han. Mm. Han har att göra. Mm. Men med det så tackar väl vi för idag, tycker jag. Och vi så sagt, det kommer att av naturliga skäl glida över alltså i ett lite annat format här. För det här är så att säga en storyline som den har sin tid helt enkelt. Och nu är det inte så mycket kvar. Och jag vet inte, jag kan ju dra en timmes monetärmekanik eller några timmars geopolitik. Ja, men då, och då får du göra det själv. Då. Geopolitisk historia eller sådär. Alltså det är inte det. Men som sagt, det börjar och... Ja, det har uttryckts på många sätt redan nu. Ja. Va? Och, du har gjort det dessutom, men det finns filmat. Men, det finns ingen anledning att dra det igen. Nej.
Den som är intresserad och inte har, nej, men då får du gå tillbaka och kolla de här föreläsningarna. Och vi kommer alltså följa det här, ja, så att säga, förvaltningsassistansen på, ja, med stort intresse. Absolut. Ja. Jag kan till och med drista mig att säga med ganska stor säkerhet ohörligt intresse också. Ja, det är inte det minst intressanta i händelsen. Det kommer att bli bra alltså. Det är ingen snack. Och ja. Men det får vi väl önska härskapet en trevlig måndagkväll, så hörs vi senast på onsdag. Ja, och tack ska ni ha. Ja, då så. Trevlig kväll. Tja.